En av de absolut roligaste nyheterna medan vi var borta är ju att Zlatan har kommit tillbaka till landslaget. Yes! Yes! Men det var ju inte helt självklart. Tydligen ställde Zlatan några krav som förbundskapten Erik Hamrén var tvungen att uppfylla för att Zlatan skulle komma tillbaka. För mig har det varit väldigt avgörande att Zlatan då är motiverad, riktigt motiverad för att spela. Hur känns det att vara tillbaka i landslaget? Det känns riktigt bra. Absolut. Jag menar, jag är motiverad nu. Jag var inte motiverad innan, men det känns riktigt bra nu. Och jag är med Erik, uppfyller mina krav. Så det känns bra. Vilka var dina krav? Ja, men det rörde sig om mycket mer än bara fotboll. Ett krav som jag hade till exempel, det var att prinsessa Madeleine skulle dumpa Jonas Bergström. Och det fixade Erik, så det känns riktigt bra. Känner du Jonas Bergström? Absolut inte. Men det dåliga vibbar redan från början, precis som många andra hade. Fanns det några fler krav? Ett annat krav som jag hade som Erik också fixade var att han, Mattias från EMD, att han skulle vinna Let's Dance. Jag menar, jag har ingenting emot Claudia Galli, absolut inte. Charmig tjej, rolig, trevlig på många sätt, men han kunde verkligen röra på höfterna. Och en annan grej som jag hade också, det var att den internationella valutafonden godkände det ekonomiska stödpaketet till Grekland. Det var viktigt för mig. Det var mer av sentimentala fall faktiskt. Jag förlorade oskulden på Rhodos. Och vilket spelsystem tycker du att svenska landslaget ska ha nu i höst? 4-4-2, 6-5-3. Det är numret till Erik Hamrén. Fråga honom, jag är inte förbundskapten.